Har du någonsin känt att vardagen bara går i ett? Vakna, träna, duscha, äta frukost, borsta tänderna, jobba, hålla pass och sen däcka. Sen fortsätter det så om och om och om och om och om igen. Jag kände exakt likadant och till slut fick jag nog. Jag måste göra någonting nytt. Någonting lite galet. Någonting som jag velat göra under väldigt lång tid. Åka Vasaloppet. Vasaloppet är ett av världens mest ikoniska längdskidlopp. Rötterna sträcker sig tillbaks till 1521 då Gustav Vasa flydde undan danskarna på skidor från Mora till Sälen. Detta historiska ögonblick gav inspiration till det första Vasaloppet år 1922. Loppet är 90 kilometer mellan Sälen och Mora. Okej. Det är flera tusen som åker Vasaloppet varje år. Så vad är det som gör det här så speciellt? Jag har aldrig i hela mitt liv stått på ett par långfärdsskidor. Och Vasaloppet är om exakt 25 dagar. Så är det ens möjligt för en person att ta sin mål på Vasaloppet med 25 dagars förberedelser? Vi får helt enkelt se. Eftersom det är endast grått och slask i Stockholm så bestämde jag mig för att åka till Funäsdalen. Min pappa flyttade till Funäsdalen för ett par år sedan och har åkt en del längdskidor sedan dess. Så min plan nu är att vara här, samla in så mycket information som jag bara kan från honom och sen gå igenom den här utmaningen. Men först ska vi köpa utrustningen och sen så ska vi ut och köra första gången. Det börjar bli mörkt nu. Jag har kört i, vad kan det vara nu, 2-3 timmar. Jag tror jag kom hit vid 3, den är 4:15 nu, så ungefär 2 timmar och en kvart. Jag har kört mig ganska lugnt, försökt hitta tekniken. Och det känns ändå helt okej. Jag trodde att det skulle gå värre, om jag ska vara helt ärlig. Sen är det bara en helt rak sträcka här. Så att jag har bara kört fram och tillbaka här nu i 2,5 timme. Så att det är ingen svårare sträcka egentligen. Men det är bara för att hitta tekniken. Men det känns ändå helt okej. Så imorgon ska jag komma hit på morgonen i planen. Efter jag har varit här på morgonen ska jag hem och käka. Och sen ska vi åka ut på vår första riktiga tur. Morgon, nu är det dags för dag 2. Jag ska gå upp till Funäsdalens IP nu. Och köra ett par vänder fram och tillbaks. Så det kommer vara teknikspass nu under morgonen. Jag tänkte vara där i kanske 1-2 timmar idag. Jag tror det är 2 timmar. Och sen efter det så kommer vi köra första milen. Det kommer vara lite mer backigt. Både upp och ner. Så att idag kommer det bli det riktiga, egentligen turen. Så det kommer bli kul. Jag kom hem precis nu från vår andra runda idag. Så jag körde först teknikpassen. Eller teknikövningarna på morgonen. Sen så kom jag hem, käkade. Och sen så drog vi ut och körde en runda som blev ungefär på 15 kilometer. Och det kändes bra. Det känns fortfarande att jag har mycket att träna på med tekniken. Men sakta men säkert så går det enklare framåt. Och det känns som att jag kör mer effektivt. Vilket är nice. Så det har gått bara 3 dagar nu och det blir framsteg. Men
Jag har också kört ganska många timmar så jag känner mig ordentligt mör nu. Så jag tänkte hoppa in snabbt i bastun nu. Ta det lite lugnt, käka lite middag. Och sen så åka tillbaka till Stockholm igen imorgon. Mellan mina träningsläger i Funäsdalen hängde jag i Stockholm för att jobba, hålla en del träningar, köra mina egna träningar och såklart hänga med Melina. Sen var det dags för camp nummer 2. Under camp nummer 2 började köra lite längre och tuffare spår. Jag körde främst i Funäsfjällen, Fjällnäs, Lillåsen och Bruksvallarna. Jag började sakta men säkert känna mig mer bekväm på skidorna. Jag stannar precis vid ett ställe nu efter jag har kört en liten stund nu med skidor. Och det ser helt magiskt ut. Kolla på det här. Det ser helt otroligt ut. Det kan vara 4-5 grader nu. Det är strålande sol, helt klart på himlen. Så man ser över alla liksom, berg runt omkring som man är på nu. Helt magiskt. Ett litet problem. Jag körde ett lite längre pass för 2 dagar sedan. Sen igår så började jag få ordentligt ont i min vad. Och den svullnade en del. Och det är till en lättare muskelbristning som jag fått. Så just nu tänkte jag egentligen det sista hela veckan innan Vasan. Så jag hade tänkt att jag skulle köra ganska mycket skidor nu. Jag är kvar i Funäsdalen lite längre. Men nu kan jag inte köra någonting de här dagarna. Det känns lite bättre idag, men det är fortfarande ganska ont. Så att, jag vet inte, jag kanske åker tillbaka till Stockholm för att köra lite mer styrka där. Men det känns konstigt för att jag hade velat verkligen köra på nu ordentligt precis innan Vasan. Men nu kan jag inte riktigt det på grund av vaden nu. Så förhoppningsvis så blir det bättre. Så, stämmer det? Yes, det stämmer. Ja, stort lycka till! Tusen tack, det är bra. Ha det bra! God morgon. Klockan är 04.15. Vi har precis vaknat och vi ska käka lite frukost nu. Sen åker vi till Sälen. Vi skulle åka till Vasaloppsstarten nu, men vi fick punktering på bilen. Så, och min startgrupp går och, den startar nu 07.40. Ja, nej, det är stängt. Jag är inte här.
precis kommit till Småga nu. Det kändes tungt första biten. Det kändes tungt. Började komma in i det mer och mer mot slutet, men första biten var ganska tung. Jag fick inget flyt i åkningen. Men nu ska jag försöka ladda upp inför nästa. Nästa är Mångsbodarna som är 13 kilometer bort. Så förhoppningsvis blir det lite lättare nu. Medan jag kämpade på i spåren hade Melina och pappa sina utmaningar. Det kommer fortfarande folk som trillar in till start och så. Så vi var absolut inte sist. Men nu är problemet att vi måste ta oss till Mora. Det går inga bussar. Vi har ingen bil. Så att vi hoppas att vi kommer hinna ikapp till Daniel. Nu är klockan 10 och bärgaren har fortfarande inte kommit. Vi väntar. Jag kom precis fram till station 2 och det börjar kännas lite bättre nu. Jag kom in i åkningen lite bättre mot slutet. Jag får typ ingen fäste känns som. Det är ganska dåliga spår just nu för det är många som har kört. Men jag har kört lite över 2 mil nu. Så det är bara 7 mil kvar. Hur tror vi att det går för Daniel nu? Det ser inte gå bra. Han har precis passerat Mångsbodarna såg vi på appen här. Han åker bra till. Han har åkt på 2,5 timmar tror jag det tog dit. Så han håller tempot som man ska och så? Han håller absolut tempot som man ska. Det är perfekt tempo just nu. Han håller ett mycket bättre tempo än vad vi gör. Ja, precis. Vad håller vi för tempo? Vi håller ett väldigt dåligt tempo. Vi har förflyttat oss ungefär 3 kilometer till en pizzeria från det att bilen fick punktering. Bilen har bärgats och vi sitter just nu och väntar på man. Så att, ja. Det går bättre för Daniel. Jag kom precis till Ebersberg nu. Kört ungefär 5 timmar. Och nu börjar det kännas ordentligt tungt. Men det känns ändå ganska hoppfullt. Det är skönt att det är över halvvägs nu. Och nu ska det också börja lite lättare spår också. Så det kommer bli nice att kicka igång första. Så nu ska jag försöka ladda upp så mycket som möjligt med energi. Dricka så mycket blåbärssoppa som jag bara kan. Och sen gå ut och köra. Efter den här kontrollen så är det Oxberg. 15 kilometer till den. Det var här den tuffaste delen av loppet startade. Jag försökte fylla på med energi som gels och dricka, men jag kunde inte ignorera att min kropp började stängas av. Jag började tänka tillbaks på de senaste 25 dagarna. Jag köpte all nödvändig utrustning. Jag var ute dag och natt för att utvecklas. Oavsett hur jag kände mig så följde mitt träningsschema. Ömma muskler, dåligt väder, fucking is på mina öron. Inget räknades som en ursäkt. Efter jag besteg Kilimanjaro frågade en kompis mig: är det ens värt att må så dåligt för att nå dina mål? Jag har frågat mig själv exakt samma sak. Och svaret blir alltid solklart när jag gör dessa lopp. Det är endast du mot din kropp och dina mentala barriärer. Stakning efter stakning pushar du dig själv för att nå längre. Musklerna känns svaga och du kommer till den punkten när kroppen säger stopp. Men det fortsätter ändå. Det handlar om att gå emot ens bekvämligheter och bryta ens mentala barriärer. Om du skulle säga till mig när jag var liten att jag skulle tävla för det svenska landslaget 2 kampsporter, bestiga världens högsta fristående berg, resa runt jorden, springa maraton eller åka Vasaloppet på 25 dagars förberedelser, skulle jag aldrig trott dig. Genom dessa lopp har jag lärt mig den viktigaste lärdomen i hela mitt liv. Att de begränsningar som vi har mentalt endast är därför vi själva satt dem. På andra sidan av utmaningarna finner man möjligheter som man aldrig finner när man är bekväm.
Du var snabb i slutet. Jag ökade som fan. I slutet. Är pappa här också eller? Oskar Olsson. Okej. Varje person som kommer här och sträcker Jag kommer att möta er.